Motorjournalisternas nya kelgris, Peugeot 508, hittar du hos Thunbergs bil i Gävle. Trädgårdspoeten Lars Krantz växte upp på fjärde våningen i ett höghus i Stockholmsförort. Hos antroposoferna i Järna utvecklade han en blind och passionerad kärlek till allt som växer. Han förvandlade Rosendals trädgård på Djurgården till en oas innan han återplanterade rötterna i Vi trädgårdars råa mylla. Hej och välkommen till Studio A. Tack. Thomas Jernberg, förra veckans gäst, vill veta det här. Varför blev du trädgårdsmästare? Jag blev liksom drabbad av trädgård. Och då var det faktiskt i första hand så var det komposten som drabbade mig. Alltså så, jag skulle nästan vilja säga, det var som en första kärlek, så där blind och sinnlig och varm och kärleksfull. Varför just komposten? Vad var det som tilltalade dig med den? Alltså det måste ha varit att jag, när jag var 15 år och första gången träffade en kompost. Jag hade aldrig mött en kompost. Att det var det där okända och levande och lite mystiska. Och sen var det först men inte minst, det var den där fantastiska doften. Alltså kändes så frisk. Alltså, en riktigt mogen kompost, det är någonting av det finaste man kan dofta på. Victoria och Daniel kommer till Vi trädgårdar i maj. Mm. Säg att du får dem helt för dig själv under en kvart. Vad skulle du välja att visa dem då? Jag skulle visa en av de finaste delarna vi har på Vi trädgårdar i Ockelbo. Och jag tycker det är skogens trädgård. Den här delen där vi på trädgårdarna tillsammans med designern Ulf Nordfjell har liksom stiliserat Ockelbo, skapat ett konstverk, nästan ett diktverk av Ockelbo. Så att på sätt och vis blir Ockelbo ännu tydligare i den här trädgården som består av kärnar och granar och stenar och gräs på hygge och allt vad det nu är. Nu är det månadsskiftet april-maj. Vad är det viktigaste att göra i trädgården just nu? Räfsan är ju det första riktigt viktiga redskapet i trädgården. När man liksom riktigt också får njuta efter de här vintermånaderna och gå omkring och dansa med den där räfsan på gräsmattan och i lövhögarna och vad det kan vara. Och helt enkelt städa upp trädgården. Kvällarna tycker jag man kan ägna åt att planera sin trädgård. Så att när den dagen kommer, när man står med fröpåsarna i täppan, då vet man ungefär hur många rader man ska så av det ena och det andra. Så man inte går ut och undrar vad ska jag göra av det här. Utan att det finns liksom en grundplan. Man planerar sin trädgård som precis som man planerar sitt övriga liv. Hur viktigt är den här planen då för trädgården? För mig är den viktig så tillvida att man blir liksom mentalt förberedd. Sen måste jag erkänna, jag följer den aldrig. I alla fall inte till punkt och pricka. Men att man har laddat upp och tagit säsongen på allvar och vet ungefär. Och inte minst för att jag sen ska kunna liksom, hur gick det egentligen? Kunna svara på de där frågorna. Gick det så som jag hade tänkt eller gick det åt ett annat håll? Så att man lär sig något. Du har ju ett blomstrande, sprakande, målande språk. Du använder ju uttryck som att få rosen att sjunga i kör till exempel. Var kommer den här poetiska ådran ifrån? Alltså, jag tror faktiskt att det kommer ifrån den här trädgårdsskolan som jag en gång gick på. Där de humanistiska värdena vägde lika starkt som de naturvetenskapliga värdena på utbildningen. Att man helt enkelt använde sig själv och om jag vågar säga sin själ till att uppleva sin levande omvärld som trädgården. Att jag tror att det hänger ihop med det. Sen har jag alltid varit intresserad av språk och poesi och så vidare. Det kan också ligga med. När du träffar någon som aldrig har varit på Vi trädgårdar, hur beskriver du då trädgården? Alltså, den enklaste beskrivningen är
Du kommer att få se en trädgård som du aldrig har sett. Och det är inte småpotatis, brukar jag säga. Det är inte den där vanliga trädgården med blommor och blad på det viset. Utan vad vi vill göra med vår trädgård, det är att den ska sjunga om vår regions natur och likaså kultur. Så att trädgården har en uppgift, ett uppdrag, nämligen att förtydliga, stilisera, stärka det som redan finns i vår region. Hur ser de ekonomiska förutsättningarna ut inför säsongen 2011? Ja, vi börjar varje år med att det ser jättebra ut. Sen är det si och så med hur det går, man vet aldrig. Därför att det ska klaffa under 2-3, högst 4 månader så ska allt det där in som vi ska leva resten av året på. Och det har att göra med väder och vind och det har att göra med andra vindar som blåser i samhället och inte minst i den ekonomiska sidan av samhället. Men vi är fulla av tillförsikt, under de senaste åren så har det gått åtminstone ihop. Och det är ett steg i rätt riktning. Men när kan ni rulla runt ekonomiskt för egen maskin? Vi rullar runt ekonomiskt för egna maskiner redan i många delar. Sen finns det vissa delar hos oss som är sådana här utvecklingsprojekt där vi blir ännu starkare och ännu stabilare. Och de är fortfarande beroende av bidrag utifrån. Vad väljer du? Rosor eller tulpaner? Rosor. Vindruvor eller svarta vinbär? Svarta vinbär. Maskrosor eller orkidéer? Maskrosor. Äggplantor eller morötter? Morötter. Provence eller Gästrikland? Gästrikland.